Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Grästalens Däckservice i Karlstad. En tuff matchperiod ligger framför Degerfors IF just nu. Man möter Djurgården på söndag och Göteborg, Norrköping och Häcken efter det. Och Glimt Sport besökte en träning som också var tuff i regn och 3 grader på Stora Valla. Sammanfatta den här starten på året. Ja, det är väl egentligen bara en match vi är riktigt nöjda med. 3 matcher som vi är missnöjda med. Så att det är klart att vi skulle ha haft några mer poäng när man tittar tillbaka på det. Men samtidigt så känns det som att väldigt bra prestation hemma mot Halmstad här. Vi har det i oss och det kommer mer och mer. Jag tyckte vi var och kände ordentligt på Hammarby på Tele2 också i första matchen. Och de är ju storfavoriter. Ja, absolut. Vi gör en väl okej match där tycker jag. Och framförallt i vårt omställningsspel. Där vi, det är där vi hotar dem. Sen är jag lite missnöjd med att vi inte kan ha bollen ännu mer. Och att vår speluppbyggnad inte är tillräckligt bra i den matchen. Så att jag tycker att du är snäll när du säger att vi hotar dem. Det gör vi i och för sig i vårt omställningsspel. Men vi kan bättre. Sen då, ni tog lite sämre matcher. Mjällby, Älvsborg då, vad tänker du, vad är det som fattas? Ja, om man kollar på Mjällby-matchen så är det ganska mycket. I Älvsborgs-matchen så möter vi ett bra lag, måste man säga. Och då, vi gör en okej prestation mot Älvsborg. Man ska veta att de är bra. Vi är på väg in i matchen, vi gör 1-1 och vi är på väg in i det och har ett väldigt bra läge innan de gör 2-1. Så att det är små marginaler. Samtidigt så behöver vi göra det ännu bättre för att ta poäng i de här svåra matcherna. Ja, han har haft någon skada och Sebastian Olsson har alltid backlinjen som är riktigt stomspelare för er. Såklart, vi vill ha alla spelare friska och han har varit vår lagkapten och varit viktig, så att han vill också ha. Sen har Oskar som har gått in i hans plats gjort det jättebra, så att så är det. Vi har bra ersättare också, men självklart alla spelare vill man ha tillgängliga. Djurgården här nu, Göteborg, Norrköping framför er här. Vad tänker du? Att det inte finns några enkla matcher. Så att egentligen så bryr jag mig väldigt lite vilka som står på andra sidan. Vi går för seger alla matcher, framförallt hemma på Stora Valla. Vad är nycklarna framöver här då? Framöver är ju att fortsätta jobba med vår prestation och fortsätta bli hela tiden utvecklas och bli bättre. Sätta vårt försvarsspel ordentligt. Det tycker jag har varit lite si och så där i vissa matcher. Bli ännu bättre i vår speluppbyggnad, tryggare med bollen, hitta kontroll i matcher, göra mål på våra chanser. Så kommer vi ta de här 3 poängarna. Det känns bra i gruppen och så. Ni är ju en ny grupp igen, eller det är ju många av de äldre som är kvar, men det byts ju mycket. Det gör det ju varje år, men jag är väldigt nöjd med hela gruppen. Så att, där ser jag inga bekymmer. Det är en grupp som är målmedvetna och bra stämning och är fast besluten om att vi ska vända det här lilla negativa trenden som vi har nu med 2 förluster. Vi gör det redan på söndag. Tränar inte Campos idag, men hans högerfot är med inlägg och sådär. Det känns som att den kan bli betydande. Absolut, det är en poängspelare och det visade han redan förra året. Så att nej, det är den högerfoten kommer vi få användning av. Det är mycket folk här framöver när det blir fint på sommaren. Det hoppas jag verkligen. Det är din andra säsong här i Degerfors. Jajamän, det känns bra. Den här fysiken du har alltid haft med den. Ja, det har väl varit lite av min spelstil och någonting som jag alltid har tagit nytta av. Så att ja, den har alltid funnits där. Och du får vandra runt på plan också. Du är med mycket där det händer. Ja, jo, men jag är en spelare som springer mycket och vill vara delaktig och täcker stora ytor. Och då blir det att man är lite överallt också. I och med att man orkar göra det liksom. Vad säger du om starten på säsongen? Nej, vi har blandat och gett. Jättebra match mot Halmstad. Och sen därefter nu så har vi varit lite svajiga. Så vi hoppas hitta tillbaka till det spelet och den energin vi hade den matchen. Varför är ni svajiga då? Jag vet inte riktigt. Vi är lite slarviga och kommer inte riktigt upp i nivå. Jag vet inte om det har med lite att vi måste komma upp mer i fokus och liksom så här, verkligen lägga energin som vi gör i till exempel Halmstad-matchen. Så att det är någonting vi jobbar på hela tiden. Framtiden här då, de närmaste veckorna och månaderna? Nej, men vi har ett tufft schema framför oss.
Men vi brukar vara bra i de tuffa matcherna och mot bra motstånd, så att det är en rolig tid framöver. Ni slog ju stora lagarna ett par av dem förra året och framförallt på stora av alla här då. Ja, precis. Vi hade ju 3-0 hemma mot Djurgården, så att det vore kul att upprepa det på söndag. Oskar Wallin, ny i Degerfors. Hur har det varit den första tiden? Ja, så ny är jag väl inte. Jag kom redan i fjol. Men man kan ju nästan säga som att det är min första säsong ändå, som jag var så skadad i fjol. Men jag tycker jag har fått en bra start på den här säsongen. Ja, det har ju varit lite skador där, så har fått möjlighet att visa det ordentligt här nu. Ja, nej men kul. Jag fick en bra försäsong, mycket speltid och har kunnat ta det men nu in i seriespelet. Så att... Hur har det varit, tycker du, i matcherna då? Jag har väl gjort det helt okej tycker jag, men samtidigt så finns det mycket att slipa på, men det är en bra start. Du är ung. Ja, förhoppningsvis, eller ja, jag vet inte om man kan kalla mig ung fortfarande, men relativt ung. Vad säger du om starten på den här säsongen? Jo, men jag tycker vi har gjort det ganska bra. Första två matcherna tycker jag vi spelar bra. Jämna matcher. Sen de två senaste tycker jag vi inte riktigt kommer upp i nivå. I alla fall Mjällby-matchen är väl inte så bra. Sen Elfsborg tycker jag vi startar väldigt dåligt första 30. Sen tycker jag vi kommer in i det bättre. Men överlag är väl helt okej start. Mm. Du har varit med länge här i Degerfors nu. Och vad ser du gruppen i år? Nej, det är en bra grupp. Många bra fotbollsspelare. Sen måste vi bara få till liksom, att alltså, våga spela. Det är det vi är bra på. Sen det här med liksom, ja, men hålla upp energin och tro på det hela vägen. Första match mot Hammarby borta. Ni var ju nära att kunna göra 2-1 i början av första halvlek. Ja, men exakt. Vi har ju varit, alltså, det har varit jämna matcher hela de här första fyra matcherna, tycker jag. Så att vi hade kunnat ta ledning mot Bayern och sådär. Men såklart, vi skapar mycket chanser, men vi måste kunna sätta dit dem också. Och sen så är det ju de topplagen som är svåra. Och så har ni dem som ni ska slåss med lite grann på den nedre halvan. Det är 6-poängsmatcher allihopa det. Ja, men så är det. Och vi vet ju att har vi en bra dag så kan vi slå vilket lag som helst. Så är det. Men vi vet att vi måste liksom jobba hårt varje match för att kunna ha en chans att ta 3 poäng. Vad är det viktigaste av de närmaste veckorna? Nej, det är klart. Det är tuff match nu på söndag. Vi måste göra en fläckfri insats för att ta poäng. Så är det ju. Men vi vet att här på hemmaplan så är vi väldigt starka. Så att vi tror på det. Lagkapten också. Ja, det är en ära såklart. Det är väldigt kul att få känna det förtroendet såklart. Så att det är väldigt roligt. Berätta om dig själv. Jo, en norsk 27 år gammel keeper. Spelt i Odd i Norge i nesten 10 sesonger. Og så en liten tur i Vålerenga. Og så nå er jeg her i Degerfors og tester Sverige og trives veldig godt med det så langt. Ja, du har jo rundt 200 matcher i tippeligan her. Nå er du med i Allsvenskan. Hva er det for noe skillnad på seriene? Jo, det første er jo at i Sverige så er det veldig mye mer trykk på tribunene. Fått noen kamper nå hvor det har vært for eksempel mot Hammarby borte. Og det kommer kamper nå hjemmematchen mot Djurgården her som sannsynligvis blir utsolgt. Og det er en veldig positiv ting, en skillnad til Norge. Spillet da, skiller det seg noen ting? Jo, jeg vil si at det er mer teknisk fotball. Og mye, det er mer gress, så det er en litt annen type fotball. I Norge så er det veldig kunstgrassdominert. Så nivået er veldig bra. Ja, ni gjorde 2 bra matcher, så det var 2 lite sämre matcher. Vad säger du? Nej, det är väl kanske lite som förväntat av Degerfors. Vi må kämpa hårt för vart poäng, självklart. Heldigvis är säsongen lång och 4 matcher har gått och det är många igen, så vi må bara kriga för vart poäng. Känner du att det är andas fotboll här? Annorledes, är du med? Att det är en stor fotbollskultur. Ja, det är det absolut. Och folk i Degerfors de andas fotboll hela dagen och de är väldigt högt uppe när det är seger, så det är gøy. Fyra matcher in i säsongen här, vad säger vad du tycker? Jag tycker väl det var lite blandat. Vi har väl gjort, ja, framförallt Halmstad-matchen är ju riktigt riktigt bra. Sen har vi väl gjort okej eller bra insatser och så har vi gjort något bottennapp. Så vi skulle väl gärna vilja ha haft någon poäng till. Men samtidigt är det bättre start än förra året. Och en hel del nya spelare. Vad säger du om de har fått in? Nej, men jag tycker väl vi har gjort det bra och vi känns stabilare i år än förra året, tycker jag. Men som sagt, det finns mer att kräma ur. Vi är väl inte helt nöjda med ett par matcher som har spelats. Så
Jag tror väl som många andra lag som har mycket nya spelare att man blir lite bättre efter ett tag. Så jag tror det finns lite höjd i oss ytterligare. Jag tänker på Rosbars Sondre, den målvakten. Han är ju jätterutinerad från Norge och han kommer in bra här. Ja, det tycker jag. Han har visat inledande matcherna att vi kommer få stå nytta av honom. Så det ser bra ut på den posten. Och sen så Gravius varit borta lite, Sebastian Olsson har varit borta. Ni har haft en del skadeproblem också. Ja, vi har haft lite otur med vissa skador där. Men det höjer ju till på något sätt och jag tycker väl att truppen är bred nog att vi ska klara det. Men det är klart att man vill ha alla spelare tillgängliga. Så vi hoppas att de är tillbaka så att tränarna har alla att välja mellan. Spelidén, den är som den brukar vara eller som han blir egentligen lite senare under sommaren förra året. Ja, det blir lite olika beroende på vilka man möter naturligtvis. Men det vi gjorde bra förra hösten det var ju att vi försvarade oss på ett bra sätt och kontrade väldigt starkt. Och det har vi visat att vi är ganska bra på i år med, men det finns ytterligare kliv att ta där. Jag tycker vi var vassare i hösten som vi har visat hittills. Så. Sen tycker jag väl att det har varit olika matchbilder i olika matcher. Men i det stora hela så tycker jag väl att det finns lite mer att ta av, även om vi inte är missnöjda som vi var förra året. Men vi har lite högre krav på oss i år. Jag tycker det finns lite mer att ta av. Vad tycker du om allsvenskan generellt och så här långt? Ja, det är väl två lag som har imponerat stort. Eller ja, man får inte glömma Kalmar heller naturligtvis. Men jag tror inte att de håller hela vägen. Men det är väl Malmö, Kalmar och Häcken som har varit väldigt, väldigt bra. Sen är det ju ett gäng under där som är stabila och plockar sina poäng. Och sen är det ju ett gäng på under halvan där som vi tampas med som har blandat och gett lite grann likvärd som vi har gjort. Vad säger du om det här med sexpoängsmatcherna som kommer komma framöver? Nej, men det är väl de som är de absolut viktigaste för alla lag som är på under halvan. Men det är ju poäng som ska in och jag tar gärna poäng mot lag på övre halvan också. Men det är klart att de blir extra viktiga att man inte förlorar och vinner man så slår man ju lite dubbelt på dem. Så det är klart att Halmstad är väl ett lag också som är tippat på den undre halvan. Så det är klart en sån trea hemma här, den är ju viktig för oss. Så vi ska vara förberedda oavsett vad vi möter. Förra våren här då tycker jag ni släppte till alldeles för mycket chanser. Det är någon chans här och där som ni bjuder på, men inte alls kanske på den nivån riktigt. Har ni etablerat en aning? Ja, det vet man aldrig. Men vi är inte lika lätta att göra mål på. Förra året mot Elfsborg var det 6-0 och slut efter 12 minuter. Nu var det en relativt jämn match och det var 2-1. Så det är klart att vi tycker att vi är stabilare och vi är på en högre nivå nu än vi var förra året. Men varje match har sitt liv och vi vill börja plocka lite poäng så att man får lite luft neråt. Och det är jämnt och det är inledningen av serien. Och får man lite pinnar så får man lite trygghet och ni är lite lugnare och man får inte lika mycket frågor och sånt tryck utifrån. Så det är viktigt att vara med i racet och plocka lite pinnar då och då. Ja, det är poängerna, det är det som är viktigt. Men vad vill du se spelet här de närmaste tiden då för att poängerna ska kunna komma? Nej, men jag tycker vi ska fortsätta och vara svåra att göra mål på. Det är ju liksom grunden. Sen önskar man väl naturligtvis att vi hade orkat skapa lite mer i matcherna vi har spelat. Men det är tufft och det är bra lag man möter och det jag är besviken på det är att vi har släppt in första målet i 4 matcher och det är alltid svårt att vända. Nu lyckas vi mot Halmstad. Däremot när vi har gjort första målen så har vi väldigt stor chans att vinna och det är liten risk att förlora. Så kan vi komma dit och göra första målet och få spela lite mer på resultatet så tror jag att det skulle gynna oss väldigt mycket. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Grästalens Däckservice i Karlstad.